Hej och välkomna till Inet. Det är jag som är Johan. Och idag ska vi prata om wifi. Ja, vi ska ha så roligt. Just nu sitter du troligen på en så kallad AC-router. Men idag så ska vi prata om det nya heta. Det är vad som kallas för wifi 6. Eller också för AX-standarden. Så vad är Wi-Fi 6? Jo, det är helt enkelt det nya protokollet som vi kommer använda oss av för all trådlös kommunikation genom våra routrar framöver. Och Det är ett protokoll som är anpassat för hur vi kommer använda internet i framtiden. Det har redan börjat komma flera enheter som använder det nya protokollet däribland Netgear Nighthawk AX8 som vi har här. Men det kommer ju rulla på med många fler nu framöver. Och Det nya protokollet är gjort för att möta efterfrågan på bandbredd som våra moderna enheter ställer. Just nu i våra hem så har vi fullproppat med väldigt krävande enheter. Vi har smart-tv, vi har konsoler, vi har PCs som alla vill ha så mycket kräm som möjligt. Samtidigt så har vi även en massa smarta enheter som har gjort inträde i våra hem. Och Detta gör att vi får alldeles för många enheter som dels vill ha mycket bandbredd men framför allt kunna kommunicera med routern så ofta som möjligt. Det nuvarande systemet AC anpassat för det. Och nu när vi kommer in i eran som är Internet of Things så behöver vi alltså från grunden tänka om hur vi kommunicerar med våra routrar för att se till att alla enheter får den kärlek de förtjänar. Tidigare har vi kunnat ta hjälp av verktyg som QOS och MU-MIMO för att se till att våra viktigaste enheter får bästa möjliga förutsättningar för bra uppkoppling. Men oavsett om vi hade en 1 gigabit eller en 10 gigabit lina så hade inte våra Andra enheter som är i det vanliga nätverket blir snabbare ifall vi hade haft långsamma enheter på samma nätverk. Och det är det som Wi-Fi 6 framför allt kommer tackla. Och för att uppskatta den nya hastigheten så kan vi börja från början och kika på äldre protokoll. Om vi börjar med Wi-Fi 4, även kallat N-protokollet har funnits sedan 2007. Används på 2,4 GHz-bandet och ger upp till 600 Mbit per sekund. Sedan så har vi Wi-Fi 5 som vi även kallar för AC och det är endast på 5 GHz-bandet. Det här är en mycket mer kraftfull variant, men den har sina begränsningar. Den lanserades 2013 och finns nu i princip alla routrar som finns att köpa. Den har en teoretisk hastighet på 6,7 gigabit per sekund. Men det är verkligen en teoretisk hastighet. I verkliga livet så är det väldigt sällan som man når de hastigheterna. Jag tror faktiskt ingen har nått det med en konsumentrouter. Mer normalt och mer rimligt är hastigheter upp till 3000 megabit per sekund- eller 3 gigabit per sekund. Och En modern AC-router som vi använder nu, alltså en WiFi 5-router använder faktiskt fortfarande WiFi 4. Wi-Fi 5-protokollet finns inte för 2,4 GHz-bandet utan där används fortfarande en äldre Wi-Fi 4. Så vi får fortfarande bara 600 Mbit per sekund utifrån vårt 2,4 GHz-band. Detta adderas sedan på våra 5 GHz-band. Så till exempel har du en AC 2200-router så har du ett Wi-Fi 4-band, 600 Mbit per sekund och så är resten då 5 GHz-bandet som är Wi-Fi 5. Och detta kommer nu framöver att ersättas av Wi-Fi 6. Både 2,4 och 5 GHz-banden kommer gå över till Wi-Fi 6 och få väldigt mycket bättre hastigheter. Totalt kommer vi kunna få hastigheter upp till 14 gigabit per sekund. Ja, det stämmer. Det är så löjliga siffror nu. Och En skillnad mot Wi-Fi 4.5 och, och Wi-Fi 6 är även att man kan använda mycket mer av den teoretiska bandbredden i faktiska routrar. Det är mycket enklare att uppnå de hastigheterna. Så redan nu med första generationen har vi till exempel den här routern. i en en Dualband-router. Där 2.4 GHz-bandet har 1200 megabit per sekund. Och 5 GHz-bandet har 4.8 Gigabit. Sjukt nog så finns det även en tri-band-variant av denna. Som inte vi har med oss här idag. Men den heter RAX200. och Det är alltså en tri-band-variant av denna. Skillnaden mot den här då är att den har ett extra extra 5 GHz-band, så den får 4800 megabit per sekund extra genom det extra bandet. Så den har en teoretisk hastighet på 10 800 Mbit per sekund eller 10,8 Gigabit per sekund. Så ja, det börjar bli lite löjligt nu. Wi-Fi 6 kan uppnå högre hastigheter tack vare flera aspekter. Dels har det större frekvensomfång men har också högre kvadratamplitudmodulering eller QAM som tillåter att mer data packas på samma frekvens vilket är en väldigt stor nyhet. Och sedan så har den också bara en generell hastighetsökning med 40 men det är inte bara högre hastigheter som är den stora grejen och framförallt inte den grejen som kommer lösa alla problem som Internet of Things kommer etablera för oss nu framöver. Utan det är framför allt hur många enheter vi klarar av att hantera på en och samma gång med en router. För Wi-Fi 6 är nämligen gjort för att inte bara klara av till exempel stora hem utan även kunna serva stora till exempel fotbollsarenor eller tågcentraler så att den då kan hantera enorma mängder olika enheter. Om vi jämför med hur ett traditionellt AC-router fungerar så har det ett sekventiellt kösystem. Med andra ord så skickar du iväg någonting till en enhet eller routern skickar iväg någonting till en enhet. Men innan den förbereder nästa paket för att skicka till någon annan så väntar den in svar från första enheten. Så jag kommer inte börja kontakta andra enheten förrän jag får svar från den första vilket gör att man får en kedja där den svagaste länken påverkar den totala prestandan. Så hade du till exempel haft en gamingdator och en smart enhet där den smarta enheten är väldigt, väldigt långsam på att svara routern så kommer din gamingdator att lida av det. Som tidigare nämnt så har man tidigare använt andra funktioner för att lösa de här problemen, eller åtminstone avhjälpa dem. Till exempel QOS, Quality of Service, som prioriterar viss typ av trafik eller vissa typer av enheter över alla andra. Men även med mimo Vid MU-MIMO får man helt enkelt en egen liten separat kommunikationsväg mellan enhet och router. Så att man alltid har direktkontakt för just den enheten. Nackdelen med till exempel med mimo är att det är begränsat hur många antal enheter man kan använda det för där som WiFi 6 kommer in. Med WiFi 6 har man nämligen puttat bort hela det här sekventiella kösystemet och ersatt det med ett helt annat system. Det kallas för OFDMA och är ett nytt sätt för routern att disponera sin trafik. Dels så kan den dela upp varje band till långt fler mindre kanaler så att den kan kommunicera med olika enheter direkt. Men framför allt kan den planera sin trafik. Den behöver alltså inte vänta in grönt ljus varje gång den ska skicka någonting, Utan kan direkt efter att den skickade paket börja förbereda nästa. Och Detta leder ju då till att man inte är beroende av den svagaste kedjan i länken längre på samma sätt. och att Tekniker så som MIMO som förvisso är väldigt bra tekniker och som för övrigt har både upp och ner nu med WiFi 6. Men man är inte lika beroende av det längre. För själva grundmekaniken med OFDMA och hur WiFi 6 fungerar helt strukturellt kommer avhjälpa det redan från början. Och För att visualisera sig hur det här funkar så tänkte vi använda lite grafik. Vi ska åka tåg. Ja, vi har tänkt förklara det genom att likna det via ett tågnätverk. Att varje router har en uppsättning band, vilka vi då jämför med spår och att de är olika snabba beroende på vad de har för protokoll. Med en vanlig AC-routers 5 GHz-band så har vi en tågstation här som bara kan skicka ett tåg åt gången. En bestämd storlek på vagnen, oavsett om den är full eller inte. Vagnen packas och skickas iväg och vi förbereder inte nästa tåg förrän vi har fått klartecken på att spåret är tomt igen. Med Wi-Fi 6 ser det däremot annorlunda ut. Till att börja med har vi bättre spår som klarar av större och snabbare tåg. Men vi har framförallt OFDMA vilket är ungefär som att introducera en tågcentral. Istället för att bara skicka till en destination åt gången och vänta på svar planerar vi nu våra resor och fyller vagnarna med data till olika destinationer. Sedan skickar vi ut allt i ett svep och börjar planera för nästa resa innan vi får grönt ljus. Det är ungefär som att Wi-Fi 6 planeras av Tokyo Metro medan SJ planerar för AC-standarden. Inga tåg går förrän rälsen är tom. Ja, det var i alla fall vårt tappra försök att visualisera det hela. Och som en positiv bieffekt av att enheterna inte behöver sitta och vänta utan de får svar direkt från routern det är också att man sparar på batteritiden vilket framför allt är viktigt för smarta enheter eller ständigt uppkopplade enheter. Smarta enheter brukar ju ligga och pinga routern och vänta på svar. och Fram tills att den har fått svar så kommer den inte gå tillbaka till batterisparläge. Så nu när vi inte har ett kösystem på samma sätt så får de svar direkt och kan återgå till batterisparläge och därför då spara på batteritiden. De gör ju det här ofta, så många bäckar små gör faktiskt stor skillnad. och Vi kommer då både få ett snabbare nätverk och att enheterna på det smarta nätverket håller batteritiden mycket bättre. Därtill så tacklar även Wifi 6 en annan liten tråkig historia som kan uppstå när man har många nätverk i närheten av varandra. Det är ju nämligen Crosstalk. Har ett lägenhetshus fullproppat med AC-routrar så kommer de ju lyssna på all trafik som swishar förbi. Den är ju krypterad, den mesta av den, så de kommer inte förstå vad de andra säger men de kommer ändå försöka tyda vad det är. Detta ser du till exempel om du tar upp telefonen och kollar efter wifi så hittar du en rad med många olika varianter. Men det är bara en som du ska in på. Men kommunikationen från alla dessa ju ner din router för att den behöver ta dem i beaktning. Så nu har man börjat färgkoda sina nätverk. Med färgkodning så är det helt enkelt att man får en liten, liten bit information på varje försändelse. Den här tekniken heter BBS Color och gör alltså att den kommer undvika all annan trafik som inte rör just ditt nätverk. Och Som en extra liten bonus kommer man även introducera siffror på ikonerna. Till exempel när du har din mobil och kikar uppe i hörnet på vad du är uppkopplad till ser du till exempel 3 eller 4 om du är uppkopplad på ett 3G eller 4G-nät. På samma sätt så kommer det funka framöver med WiFi- där du då kommer se om du är uppkopplad på ett WiFi 5 eller WiFi 6 till exempel. Och detta är ju till exempel bra att veta när du är på ett hotell som skryter om bra WiFi- men så ser du att nej, de har inte det. Då kan du ge en etta. Och När sker övergången då? Jo, vi är mitt i den, men det kommer ju inte ske över en natt. Och Netgear har ju varit tidiga på bollen. Bland annat så har vi ju den här AX8 som vi har här. Men det finns även en AX12 som har fler strömmar på 5 ghz bandet Sedan har även till exempel Intel börjat introducera nätverkskort som har det inbyggt. Qualcomms 855 har stöd för det. Det är inte per automatik att alla mobiler som har den processorn har det inbyggt. Men man har åtminstone stöd för det. Som andra ord så är det ett växande utbud och det kommer växa markant under året och under 2020. Och Alla de här är bakåtkompatibla med dina AC-enheter. Så inga konstigheter att uppgradera till en sån här redan nu. Då är du bara förberedd för framtiden. Och Det är ju det det här handlar om. Om du vill börja förbereda dig för framtiden och Internet of Things så ska du definitivt börja kika på Wi-Fi 6-routrar nästa gång du ska uppgradera. För det är där som nyckeln till ett riktigt smidigt nätverk som har hög kapacitet, hög bandbredd och klarar av alla dina nya smarta enheter på ett galant sätt ligger. Men det får avsluta vår genomgång av vad som är nytt med Wi-Fi 6. Du hittar länk till den här routern i beskrivningen nedan och kanske till några andra. Vi får se vad vi hittar. Och Som en rolig grej så vore du också gärna kommentera hur många uppkopplade enheter du har där hemma. Kommentera nere i kommentarsfältet. Så kan man ju börja kika på hur många vi har redan nu. Och Det kommer bara öka exponentiellt framöver så kan du kanske börja förstå varför det här med AX-routrar och Wi-Fi 6 är väldigt aktuellt just nu. Jag är I alla fall Johan på Inet. Och det här är starten på en ny era som ska bli väldigt kul att följa. Hoppas ni också tycker det. Så ses vi i nästa video. och Ni får ha det gott tills dess.